göra eget snus kan vara roligt ibland. Vad man ska tänka på är att man har rätt saker. Och då kan till exempel ett recept vara rätt grej. Och på baksidan står det lite mer saker. Jag använder i alla fall en hushållsassistent. Min ugn som nu står på. 91 grader, snuset, varmt vatten och salt. Saker som står på receptet. Jag tycker om att ha det lite saltare än vad som står det. Så jag tar några gram extra. Snuset är från snusbolaget. Varmt vatten upp till märket. Och salt. Får det stå så här ett tag. Ser bra ut. Det är dags att ta locket. I med sodalösning. Lite annorlunda färg. Dags för andra bakningen, 12 timmar. Glycerol. Så ser det ut. Så, då får vi se hur det blir. Jättegott. 5 grytkastarlock.